Okej, en gång så var det två killar och en liten kille. De skulle gå in i ett hus som någon hade lurat dem att gå in i. Vill ni veta mer? Ja, titta på filmen. En sak bara. Det spökar i huset. Okej, nu kör vi. Okej, det var här. Den där hemliga killen sa att vi skulle gå hit. Nej, han sa att vi skulle hit. Så, nu är vi här. Okej. Han sa att det var öppet och bara gå in. Vad är det? Hallå? Är det du som är han? Vänta. Bär upp honom! Bär upp Adrian! Han kommer ramla! Vem är du egentligen och vad vill du? Och varför är du full med blod? Varför är du full med blod? Vem är du? Okej, det där är svårt. Det där är svårt. Tar jag som jag vill inte berätta. Det där är det som Kom då! Okej, spring! Hallå, gå tillbaks! Hon gick visst iväg! Stanna här, Adrian, kom! Adrian! Nej! Jag glömde det! Titta inte i hennes! Titta inte på honom, Adrian! Titta inte i hennes ögon! Du blir hypnotiserad då! Titta aldrig i hennes ögon! Mitt... skedde mig i örat! Titta inte! Titta inte! Midsommarstången! Hejsan! Oj, jag glömde visst en sak. Fortsättning följer.